göra innan jag får fram. Jag loggar in på min dator och surfar runt. Jag kollar runt på YouTube men ser bara strunt. Känner mobilen vibrera och så söker mig. Var du går ditt hjärta, var snäll och säg. Så vi drar ner till kiosken och käkar glass. Om ni vill hänga med oss så blir det första klass. Vi kusar runt med volymen i våran bil. Kickar nog basen är det som gör vår coola stil. Vi drar till centrum och raggar upp resten. Åker till stranden och startar stora festen. Nu är den här så hoppa till takten. Tänk på att hålla ögonkontakten. Alla är glada mest hela natten. Så sitt inte hemma på aftonbladkatten. Nu är den här så hoppa till takten. Tänk på att hålla ögonkontakten. Alla är glada mest hela natten. Så sitt inte hemma på aftonbladkatten. Lyckas du tappa den också?